redo. Lägger till luften, då kör vi! Här har vi Lundqvist. Skottet kommer, sitter! Diana Oliver! Matchens tre första poäng. Samma sak åt det här hållet. Emerson. Det där är ju Clara Lundqvist, det är ju hennes styrka. Alltså är det även först? Gustafsson. Lundqvist för tre. Här plockar Sandra Hansson den. Sätter mot Edholm. Det är nästan ur läget. Bra passning. Och det är otroligt stark. Degbon. Till exempel Holmqvist som har bollen nu, hon har ju mycket svårare offensivt. Och speciellt när hon är där ute. Bra jobbat. Där får Clara Lundqvist, va? Spelsugen är väl bara förnamnet. 45 sekunder från halvtid här. Bra. Ja. Ja, men den gör man ju det där som Tänje gör så bra. Ja, där vänder hon sig åt fel håll, va? Och de får ju, det är tre stycken torn där inne. Ja, det är en sån atletisk talang och så. Då. Och där är ju, för där är ju hon inte tillbaka. Och det där borde man kunna lösa. Det är inte många som gör det, kanske. Ja, det var nästan lite elak den blocken. Men det är ju det här igen, det är ingen kontakt. Hon släpper förbi, eller egentligen släpper förbi. Men det där är perfekt rätt läge för den där blocken. Hon kan ju bara tajma in den, hon ser ju exakt. Men där kom den från Weaver. Ja. Södertälje. Som i princip alla andra ju. Hon bara skjuter inte i plankan, det är inte hennes hemma här. Nej. Nej, men och på det sättet har ju inte Tälje, de spelar ju, de är ju tvungna att spela ett mer som ett kollektiv. Ja, fint spelat med skotten. Och, men hon har inte lyckats så mycket när hon har tagit kontakt, för det förstår man ju. Men det där är ju hennes jobb. Bra gjort av Åström, hon kämpar verkligen på. Så ett sista avslut, får vi det. Ah, hon får inte i den sista där, Weaver. 72 för hemmalaget Tälje, 82 för gästarna. 83 för Umeå.